Jag vill hjälpa till att driva partiet framåt i ett förändrat politiskt landskap. I och med den här kongressen så tar vi ett ekoprogram, vilket gör att vi tar miljön in i partiet och Vänsterpartiets politik på riktigt. Jag brinner för klimat, miljö och djurets frågor, och det är även de frågorna jag har mest kompetens inom, så jag känner att jag vill verkligen vara med nu när vi går mot en röd-grön politik på riktigt. För att enligt mig så finns det inget annat sätt att få en klimatomställning utan socialism. Vi måste omfördela resurserna, annars går det inte. Det röda är lika beroende av det gröna som tvärtom. Och jag vill vara med och utveckla partiets politik både idémässigt som i konkreta politiska handlingar.